I den här uppgiften så får jag veta att roten ur 7 är 2,646. Och frågan är då, vad är roten ur 700? Roten ur 700 kan jag skriva så här. Roten ur 7 multiplicerat med 100. Och det här kan jag skriva som roten ur 7 multiplicerat med roten ur 100. Roten ur 100 är 10. Så jag får det här som roten ur 7 multiplicerat med 10. Roten ur 7 fick jag ju veta var 2,646. Så jag får då 2,646 multiplicerat med 10. Som är 26,46. Sådär. I B-uppgiften så har jag roten ur 70 000. 70 000, det kan jag skriva som 7 multiplicerat med 10 000. Som går att skriva som roten ur 7 multiplicerat med roten ur 10 000. Roten ur 7, det är 2,646. Och roten ur 10 000 är 100. Så 2,646 multiplicerat med 100 är 264,6.